Kärrbjärds schampo och balsam tillverkar uppe i Jokkmokk och är paketerade i sockerrörsbaserad plast, vilket jag tycker är jättebra. Och schampona finns i tre olika varianter. Det är hjortron för den som har lite torrt hår. Sen finns det, eller normalt i torrt hår, så finns det blåbär som är för det riktigt torra håret. Och så finns det lingon för den som har lite obalanserad skalp eller lätt, håret lätt blir fett. Det finns i olika storlekar och finns även i större som beställningsvara. Balsamen finns i två varianter. De är med blåbär väger två. En som är light, ett tunnare, lättare balsam för den som vill ha det. Som känner att har jag för tungt balsam så blir håret, eller har jag för tjockt balsam så blir håret för tungt. Men sen finns också det här deep som är extra krämigt för den som vill ha den här tjockare balsamkänslan. Så att det finns bägge två. Man provar fram sin favorit och min favorit är deep. Men det kan ju vara lite olika.